Att komponera är ju som att drömma om hur något skulle kunna låta. Jag vill testa saker, få utveckla och hitta mitt egna musikaliska språk i det jag gör. Få chansen att laborera på många olika sätt samtidigt. Mitt namn är Nils Molin och jag studerar mitt 3:e år på kandidatutbildningen i komposition här på Högskolan för scen och musik. Jag valde den här utbildningen för att dels är Göteborg en av de större kompositionslinjerna här i Sverige. Och då tycker jag väldigt mycket om att skolan är väldigt framåtsträvande i hur de tänker kring musik och komposition. Att man vågar testa nytt, sånt som inte har gjort så mycket innan. Samtidigt som de också har väldigt mycket grundläggande teori och orkestrering och instrumentation och liknande. Alltså målet är att studenten alltid ska vara i centrum. Vi som arbetar här försöker göra situationen till det bästa för studenten, att den får det den söker efter. Jag heter Staffan Mosselmark. Jag är tonsättare och ljudkonstnär. När jag arbetar på Högskolan för scen och musik så är jag professor i komposition. Här handlar det om att studenten ska få möjlighet men också kanske prövas i nya och olika sammanhang. Och det innebär samarbete med olika utbildningar. Det viktigaste för att utvecklas inom sitt komponerande är att höra sin musik framföras. Och därför har vi en mängd olika projekt. Och ofta på vårarna då samarbetar vi med professionella musiker. Och då får man helt enkelt möjlighet att testa sin musik och även se vad gör en kompositör när man är tillsammans med musiker inför en konsert. Jag heter Malin Bång och undervisar i komposition både på kandidat och master. Och annars så frilansar jag också som kompositör. Ryggraden i utbildningen är kompositionsveckan som händer ungefär varannan eller var tredje vecka. Och då ses vi både för att ha en gemensam lektion där alla presenterar var de är i processen för tillfället. Vi har individuell lektion när man kan gå in ännu mer i detalj på sitt stycke, och vi har även i slutet av veckan ett kompositionsseminarium då det kan vara fokus på något nyskrivet verk eller någon form av konstnärlig diskussion. Jag valde Högskolan för scen och musik för att jag tyckte upplägget med kompositionsveckor var väldigt bra. Jag heter Ella Eriksson, läste kompositionsprogrammet på Högskolan för scen och musik mellan 2022 och 2025. Idag är jag frilansande kompositör och styrelseledamot i föreningen Levande musik. Utbildningen är väldigt öppen och experimentell och att väldigt individuell. Man får verkligen testa olika saker för att hitta vad man är intresserad av. Programmets styrka ska jag säga är det att det vilar på 3 ben, vilket är instrumentalmusik, elektronisk musik och det är ljudkonst. Den här möjligheten gör att studenten kan utveckla sin egen personlighet och dess eget uttryck. Mitt råd till blivande kompositörer och studenter är att ta vara på det utbildningen ger, experimentera, gå på konserter, lyssna på allt, testa allt.